God morgon och välkomna till Operation Gettysburg uppdrag 3. Genomför om praktiskt. Ledsen att väcka er efter gårdagens flygningar, men vi har en kritisk situation här. Fienden tog stora förluster under gårdagen och vi förväntade oss att detta skulle få dem att avbryta sina planer och tänka efter, men vi hade fel. Fienden sjösatte under gårdagen en stor marinkårsstyrka innehållandes nästan alla mindre landstyrningsfartyg i Svarta havsflottan. Det är totalt 6 stycken fartyg som kan bära 12 kompanier mekaniserat marininfanteri. Antagligen förväntade sig fienden att denna styrka skulle flanka försvaret av Enguri eller förstärka ockupationen av Sukumi genom en landstigning i Poti. Men när de inte har något av det här trodde vi att de skulle ställa in försöket. Framförallt eftersom de grekiska robotbåtarna sänkte Moskva och avfyrade alldeles i sjöbundsrådet. Sjöburen radar har siktat styrkan på väg i hög fart längs på kusten. Vi kommer skicka alla tillgängliga flygplan för att sluta. Förvänta er att styrkan skyddas av flankers från Gudada och fiendens så kallade hangarfartyg Stetson. Individuella order följer. Enfield kommer hålla eventläget till dess att Viggenplanens första salva av robotar har avfyrats mot målet. Efter att den salvan har träffat kommer Enfield anfalla konvojen. Primär måltavla är överlevande robotbåtar eller korvetter som agerar närskydd åt konvojen. Efter att dessa är sänkta ska landstigningsfartygen angripas. Detta är beväpnade så vi rekommenderar att ni anfaller med laserstyrd beväpning från avstånd. Håll er undan för fiendens hangarfartyg och flyg inte för nära kusten. Det finns fientligt luftvärn i området. Konvojen befinner sig just nu ungefär utanför Gudada men kommer fortsätta sin färd längs med kusten mot Jorgens kust. Springfield kommer med sina sjömålsrobotar vara kärnan i operationen. Deras främsta mål är att med synkroniserade anfall med robot 15 tunna ut robotbåtarna som eskorterar konvojen. Om en robot istället träffar ett landstigningsfartyg är inte det hela världen, men försök spara några av den bild som flyger ut i onödan. Efter första anfallet med robot 15 ska Springfield 1 återvända till basen, landa och ladda nya sjömålsrobotar. Det nya primära målet, oavsett hur många fartyg i landstigningsgruppen som sänks, är Kutsnetsov och hennes eskort. Om vi kan sänka ryssarnas så kallade hangarfartyg kommer NATO tillföra avsevärda förstärkningar och vi kommer kunna flyga in förstärkningar från Rumänien. Då Springfield 2 inte kan bära sjömålsrobotar kommer dessa flygplan följa med Viggenplanen och följa upp anfallet mot landstigningsfartygen med bomber. Målområdet för oss är aningen större. Vi har inte en exakt fix på var Kuznetsov är just nu. Så vi kommer vara tvungna att spana efter fartyget innan vi anfaller henne. Konvojen vet vi dock vart den är. Den befinner sig som sagt vid kusten här. Chevys primära uppdrag är att se till att ingenting stör genomförandet av Springfield och Enfields anfall. Vi kan vänta oss att hot riktas mot våra flygplan från tre håll. Flygbasen vid Sochi, flygbasen vid Gudada och hangarfartyget Kuznetsov. Vid flygbaserna finns luftvärnsrobotar med kort räckvidd som kan skapa ett problem för flygplan som åker nära kusten. Vi kan inte bortse från risken att fienden placerat ut nya robotar i Abkhazien, den ockuperade delen av Georgien. Dessa är dock inte ett primärt hot. Främsta hotet kommer från fientliga jaktflygplan. Vi kan vänta oss att fienden kommer stödja anfallet med att skydda styrkan med hjälp av jaktplan av typ Su-27 Flanker från Gudada och MiG-31 Foxhound från Sochi. Att nedkämpa dessa flygplan kommer vara er främsta prioritet. Ert mål är att upprätthålla en skyddande skärm över attackflyget under det att de genomför sitt uppdrag. I händelse att Enfield Springfield inte sänker fiendens transportfartyg snabbt nog avgör Airfix om ombeväpning ska ske till laserstyrda bomber för att anfalla och förstöra transportfartyg. Likväl har Airfix mandat att besluta om anfall mot luftvärnet om man anser det nödvändigt för att uppdraget ska lyckas. Chevy har ungefär samma målområde fast mer i barcap då. Men får också vara försiktig så att de inte flyger inom robotporté för fartygen. Radiokanal, jag vet att Chevy kör sin egna lilla grej där.
Men Springfield och Enfield har... Enfield är bara två plan idag. De får lösa sin Discord på bästa sätt. Men Springfield är precis som tidigare. Och vi har AWACS Darkstar på 251. Och jag öppnar fältet för frågor. Ska jag vara helt ärlig, tror jag nämligen att det kommer vara mer värt för oss att få iväg robotarna i en samlad formation än vad det kommer vara för robotarna att komma in från olika håll. Ja. Ja, nu är Springfield 2. Ja. Han har lagt plan nummer 2. Lycka till. Ska vi hålla formationen? Formation och formation är väl inte nödvändigt i det här mörkret, men försök hålla koll på vart jag är. Jag inser att det där var nog lätt onödigt otrevligt. Det var mer som ett skämt den sista raden och inte som trygghet, så jag hoppas att du förstår det. Kan du sätta på dina ledljus? Shooter. Yes, jag tror de var på oss. Ge mig två sekunder. De ska vara på. Lanternor. Formljus, ledljus. Ja, men ledljus de ska vara på. Jag ligger bakom er nu. Yes, men då drar jag iväg. Våra AWACS-fartyg är så för den majoriteten av signaltrafiken. Shooter roterar. Max släckt. Jag repeterar, shooter max släckt. Kör vi 2-1 blåser ner skjut. Shooter har radarkontakt med konvojen. Oj, vad hände? Robotspår, jag ser robotspår. Vi har fientlig jakt i luften. Spör sminkträtten. Alla sminket, håll efter fientlig jakt. Shooter upp. Fan, jag är på. Full fart, full fart. Jag repeterar, zon 3 in mot målet. Jag väntar söderut. Shooter, Bruiser times 2, Bruiser times 2.
skivor och robotar iväg. Bra jobbat. Fartyget är sänkt. Definiera fartyget. Chevy 1-3, starta banan av 7. Vision, kom. Ja, Vision här. Ni fortsätter och hamrar på konvojen med Frogfoot. Ja, vi går norrut längs kusten här. Ja, vi har ekon ganska tydlig här norrut. Gott då. Problem med traffic. Chevy 1-2 inbound. 10 miles for overhead break. Enfield 1, det minsta fartyget längst ut mot havet borde vara det sista eskortfartyget. Så om ni vill sänka det så är det prioriterad måltavla. Kvittens fel, då har vi två stycken andra med. Cobbleheader traffic, Springfield 1 tar banan. Jag går lite höger här, skater det så vi får målen i till vänster i cockpit fönster, eller i vindrutan. Ja, det är öppen. Cobbleheader traffic, Springfield 1 av banan. Cobbleheader traffic, Chevy 2 on final. Jag riktar in mig på den andra här som sett. Skydd och passerar B1, går mot rytmen 2. Repetera vision, vad sa du? Jag riktar in mig på det andra målet så att du kan ta först om du vill. Ja, det är uppe. Jag går mot första. Tre, två, ett. Bruiser, bruiser, bruiser. Shooter bryter vänster tillbaka mot Cobbleheader. Bara flyga till Krille och kolla fram på reaktionen. Och du inte får ihop det med BX-punkterna så kan du skita i det. Ser bra ut.
Om vi inte når någon framgång mot hangarfartyget den här vändan, då går vi och hjälper till att avsluta konvojen. Ja, instämmer. Chevy 3 kan inte se något på varken dotterlänk eller radar.